får du berätta, Madde, vad vi ska. Vi ska upp på toppen, på Värmdö. Ja. Nu ska vi löga varandra också. Ska vi löga. Johan. Titta vad högt det är. Nästan lika högt som Johan. Vi är tre Rickard. Toppen, three more brothers. Slippa höra er. Vad säger ni? Jag får bryta. Jag fel på skor. Vi bryter här. Redan nu. Då får vi gå in här. Till topps. Det är lite Revenant feeling här ute. Går runt i snön. Johan, han har värsta farten mot toppen. Här kommer de. I truskorna. Johan lyckades. Har du varit på toppen? Han har varit uppe och inte varit ner uppe. Han är på väg ner. Det är nu han dör. Ser man, Johan. Det blir inte alla vin. Johan, jag ser något så här, något spår. Det kan vara varg här uppe. Har gått i bajs? Gått i bajs. Har jag också det? Det ser du om du går så här. Vad är det för lukta? Vad är det för bajs? Har man gått av eller har du vuxit? Det här var onaturligt. Ja, det var. Vad fan är det här för jävla spår? Kolla. Ja, det är ju viktigt alltså. Ja. Nu har vi beviset här. Det var lite skumt, för det är bara så. Det är som har legat här då. Det är bara sådana spår. Vad fan är det där? Kolla, ja, men det är älg. Det är älgspår. Men, ja, och så har du flyttat på foten eller? Jävla stora fötter. Alltså, kan ni helvete. Jag tror han har legat här. Filma här. Bara här. Ja, kolla, Johan har ställ i foten, Johan. Det är fan fortfarande större. Ja, jo, men de där är fan bredare. Det är fan älg. Den har ju legat anduken. Ja, jävlar, det har ju hår också. Ja, spännande. Det här ser jättekonstigt ut. Man måste ju typ ha flyttat. Fabio fan älk. Han kanske kommer tillbaka och vill ha claima sin... Nej, fy fan, tänk om han skulle starta sig. Då är det bara kuta, tror jag. Eller bara ställa sig bakom ett träd och hoppas på det bättre. Spela döv. Spela döv? Ja. Eller? Nej, alltså... Byxorna har hållit utanför skon. Jaha. Ja, jag är blöt. Och då vill jag inte stoppa in dem igen. Men jag vill inte att de ska bli ännu mer blöt. Du får stoppa dem innanför strumporna. Jag står på mina blöta byxor. Jag står. Men fan vad bajsigt det var här. Här var det fan ännu mer bajs som någon klev i. Det var så här efterverkningar. Nu går vi till högsta toppen. Det är alltid så här flera toppar vi bestiger. Åh jävlar vad halt. Nu går det uppåt. Ja. Rödpumpan. Ser ni inte ut då? Okej. Åh, vad vackert det är här. Johan ska fram. Titta. Banbrytande skärtighet. Ja, i uppsvälldhet. Ers banbrytande skärtighet. Vad då? Älgbajs. Nej. Det där är väl inte det. Där är bra. Men... Ja, det är säkert. Ja, för älgbajs har en liten lätt touch av cappuccino. Ja, just det. Det har ju du koll på. Nogat. Det är en guldnogat. Det luktar även gurka. Ja, men vad fan, här är ju ännu mer. Fan, snart kommer man ju kliva i det där. Mm. Hellre en bajs under skon. Nu kommer långa farbrorna att peta ner dig. Ja. Se om jag kommer i läge. Nej, men jag kan också, eller? Ja, upp i träden. Långa farbrorn måste vara med också. Ja, men sätter jag mig på den här kommer på samma? Nej, du behöver inte göra. Jag puttar just... inte ner Madde bara. Jo. Bara bum, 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 bum. Det var väldigt såhär vanligt. Nu får du klättra också, Mange. Nej, jag blir det nej. Ja, så vackert. Hej,
Ja, men här måste det ju vara, eller? Hello, I'm Ashley. Är det toppstugorna och toppstugor? Det känns som toppigare här. Toppstyrt. Ta till foto här, Amanda, annars får du så här bakgrund nu. Om det nu syns ens, om man sätter kameran. Ja, för sig. Kommer det sjukt dåligt. Men jag sätter den kanske på stenarna på något sätt. Johan. Rullar bäst som rullar sist. Som får se dina parkour skills. Ja, mina knän håller. Det är inte riktigt långt nu. Ja, det var en spännande vandring, men nu är vi framme. Ja. Ja, det ser proffsigt ut. Med det nere. Tju! Ja, det var duktigt. Ja, jag var snabbast i alla fall. Nu är bergsjätten här kvar. Du ser dem placera vänster foten till höger armen. Han väljer en omöjlig stig. Nu kommer han. Berglufsen. Hur högt är det där? Jag provar så här. Kör en... Kör en bakåtvolt. Nej, men First Blood hoppar ner en tall. Den här vägen var ingen bra. Ja, Johan. Den värsta biten är ju typ kvar. Oj, det här... Nu går det brant ner mot vägen. Nu kommer Mange slut. Brant bergen. Jag har fått pinnar i stövlarna här. Mycket bra. Nemas problemas. Det gick skitbra det där ju. Jag kände att jag hade kontroll hela vägen. Ja, det såg proffsigt ut. Nu kommer Boklöv. V-stilen. Ja, det är snyggt. Kommer... Nu kommer en stel brojsiska paradansatsen. Ja, han är försiktig, han måttar, han mäter. Hur ska det gå? Ja, det är bra. Det är långt. För att starta igång sin tjocka. Nu är nästa topp. Våran Gustafsson. Och då våra, va? Höger eller vänster? Det är så jävla svenskt också. Ja. Här, vi ska nog upp här, va? Känns det som... Ja, John, du kan ju det här med vad man ska gå någonstans. Här blir bra. Här blir bra. Våran Johnson. Nu kommer de i trusken här. Är du våran guide nu, Johnson? Ja. Vi ska upp här. Long Johnson. Long John. Det är så mysigt med så här kraftledningar. Kraftiga ledningar. Vi ser vad... Vad fan, där är ju högt som fan. Vad är det här för sko? Någon har varit här före. Det är tydliga spår efter Gudrun som har skövlat här. Skyman? Ja. Gudrun Skyman som har varit här. Skövlat. Kolla här, hon har slagit sitt huvud. Gudrun Skyman har tappat sitt sågspån hon har i huvudet. Ja. Åt blått träd, det är ju ovanligt. Andas. Vi är 7000 meter över Tyska viken. Vi har vandrat i 12 dagar. Luften är så tunn så att den inte syns. What of you? Är det kyrkan med dig? I. Fan vad jag minns, bakgrunden på berg. Vilken färg. John är ful, gillar färgen gul. Ja. Här har vi den. Bergsrappen. Mycket högt. Kom. Nu är vi framme vid... Vad var det nu? Gustavsbergs. Nej, Värmdös högsta punkt. Ja, exakt. Då vet jag vart det är. Ja. Där tillhör Nacka, va? Jo. Men nu får ni inte stå
får inte jag vara i vägen? Ja. Men du får ju retuschera bort ju. Titta. Ja, men jag kommer... Nu kommer pausen då, är du med? Mm. Ja. Och sen tar vi en... Vi tar en sån här också. Mm. Gigantisk muskel. Åskådarna är lyriska. Men jag kan inte göra en riktig så här bögbild och så här. Gör den där. Var jag själv helt enkelt. Eller hur ska jag stå på något så här dumt? Dra ner byxorna lite. Nej, alltså, gör bara så här och sen bara så och sen där. Nej, nej, nej. Fingret i munnen. Hitta lite på byxorna och sen finger i munnen. Ja. Nej. Jo. Jag behöver bara stå upp huvudet med rumpan så där och sen bara. Du ska ju ha lite, det ska vara så här precis och sen ett finger i munnen. Ja, men jag gör så här så. Mm. Nej, men gör då så här och sen överdriv den här. Okay. Alltså vad fan, det här kommer bli min död. Ja, vänta, så. Ja. Nu har vi det. Nej, vänta, vänta. Ja, det är vackert. Bra. Det var för dåligt. Gör om, gör rätt. Johans Marina med olja. Ja, jag har inga olja med. Hej ho! Det är ett guldmynt. Det förtjänar du för långt. Är det där dörrstopp? Nej, det är ett mynt. Ser du inte det? Kan jag kasta den på John? Jag ska nog ha en bokstav. Kasta den då hit så fångar John den på film. Är du med, John? Ja, kör. Wait! Nej. Vad dålig jag är. Vi gör det igen. Det blir flipp. Natur. Vi byter det här, byter vinkel. Okej. Okay. Ja, och så... Oh. Wing! Oh. Vilken gelden är. Oj, jag tror... Jag ska ta taj nu. Ja, nu är det taj.